En man som har blivit dömd för mord ska peka ut var kroppen är gömd någonstans. Och det här är ett fall som Erik Bäckström jobbade med en gång i tiden. Och när den här mannen återvänder så sätter det igång massa konflikter i det här samhället. På manussidan så är det så här, det ska vara en skogsbrand. Så sitter man själv där och bara, hur fan ska det här gå till? Det är helt omöjligt att lösa det här. När alla liksom gasbrännare och nedkladdade träd med fotoskena alltid liksom drogs igång, så är det verkligen ett inferno man befinner sig i. Och det är varmt och eländigt. Men sen stänger man av och ser det fridfull skogen. Så att, väldigt kontrollerat, men ser ju väldigt maffigt ut.